Jonas undrar om det ska se ut så här i sängen. Och då säger jag ja. För så här ser det normalt sett alltid ut. Det är alltid att man skifflar över hit och dit. Fram och tillbaka. Fram och tillbaka. För när det inte ligger där. Då när det ser städat ut. Då ligger det där. För att vi har lagt det där innan vi trycker på räck. Men välkomna tillbaka till en ny video nu. Välkomna tillbaka. Och välkomna till Fuerteventura. Välkomna, välkomna. Vad fan, det ser lite skit. Lite där skit. Fan. Det har varit jättebra nu. Så bra det har varit. Vi vet inte riktigt vad vi ska hitta på idag. Nej. Vi ska explora lite av vad vi bestämt oss för. Vi ska åka runt lite här på ön och kika in lite ställen vi inte har sett. Men gud, hur många ställen tror du vi hinner med? Ett. Ja, exakt. Men man åker säkert förbi flera ställen. Ja, man åker till det stället, tänker jag. Verkligen. Men vi ska tvätta. Det ska vi börja med. Så vi ska börja wrapa ihop det här och tvätta. Vi börjar där. Ja. Jag är så jävla hungrig. Jag är jättehungrig. Ska vi inte ta gå runt här i stan och titta om det. Så. Och titta om det finns någonting att äta. Jo, det kan jag. Tvätten är klar om en halvtimme. Ja. Ja. Men då hinner vi perfekt bara gå och grabba någonting att äta. Det gör vi. Nice. Vi hade också tänkt, vi stod precis och funderade så här, vad ska vi göra sen och var ska vi åka? Vi vill ju som sagt utforska och upptäcka lite av ön. Och då såg jag ett ställe som heter El Cotillo. Det ska ligga vid Los Lagos heter det. Men det ska vara en liten mysig stad, det ska finnas en strand, det ska finnas lite parkering man kan stå på. Man kan tömma gråvatten och sånt där, så det är bra. Kan surfa på stranden? Förhoppningsvis surfa också på stranden. Det hade varit kul att få i dig i vattnet, damen. Ja, det hade du faktiskt. Jag bara sträckte på mig. Ja. Det hade det. Men hörru, nu går vi att äta. Ja, vi måste fan springa. Så, nu kör vi. Men ja, vi får se om vi åker dit. Det är i alla fall, det såg jävligt mysigt ut på bilderna och det jag såg. Och det var inte jättelångt härifrån. Så nu ska vi bara vänta på tvätten, käka lite. Sen tror jag att vi packar ihop och börjar röra oss dit i alla fall. Kul ju. Fan vad roligt. Nej, men det som är nice med att flytta sig. Nu på senaste tiden känns som att man har stått väldigt mycket, speciellt nu när vi var i Las America så stod vi väldigt mycket där och utforskade inte så mycket. Och vi sa det att nu när vi åker till Fuerteventura så ska vi verkligen försöka vanlifea på riktigt. Att bara flytta oss runt, upptäcka hela ön och röra oss och inte liksom fastna på ställen. Även om vi tycker de är nice så vet vi så här, ja, men vi kan alltid åka tillbaka. Så vi känner att nu så vill... Så länge man liksom, man kanske fastnar på ett ställe men man kan ju liksom åka tillbaka dit. Precis. Va? Så det är vårt motto med den här ön. Ja. All right, nu hittar vi någonting att käka. Nu har vi satt oss på en italiensk restaurang, tror jag. Ja. Ja. Och grejen att vi trodde att vi ville ha lite lasagne, men det fanns inte. Och sen så tänkte vi, ja, men lite pizza då. Och sen såg jag att de har bara friterad pizza. Ja, jag har ingen aning vad vi ska vänta oss, en friterad pizza. Jag hoppas på att det är som en, vad fan heter det nu igen? Langos. Ja, typ. Vi får se vad det är. Ja. Men jag är jävligt hungrig. Ja, men. Tydligen så hade vi lite fel och det är en italiensk typ så här snabbrätt. Hon berättade att de brukade äta den här friterade pizzan i typ som fish and chips cone och så bara går de och köper den på streeten. Ja, hon försade sig lite också. Det kostade 14 euro styck. Hon bara, ja så det är jättegrejt. Man köper dem i en sån här grej, den kostar 3 euro. Och så hon bara, och här kostar 14. Men jag kommer nog inte sätta mig på en restaurang och käka en sån igen. Jag kan käka en sån för 3 euro i Italien.
Det kan jag gå med på. Men det var ju inte så här supergott på. Nej, jag sa det där borta. Alltså. Det smakade lite som någonting som jag hade kunnat göra klockan 06.30 på Kärsvägenet där jag bodde i Sälen 2015. Efter att man varit ute och klubbat hela natten. Uh-huh. Och bara, vad har jag i kylen? Bara, jag har ost, skinka och lite deg. Och massa frityrolja. Ja, så bara, fan, fritera den här kassonen och se vad som händer. Ja, nu är vi på väg till tvätten igen för att lägga i den i torktumlan. Ja, den var klar här. Den hann ju bli klar innan vi ens. Ja, precis. Så vi går dit. Så då har vi slängt in tvätten i torktumlaren också. Det ska ta 47 minuter så det känns som... 47 minuter? Det är sjukt! Det känns som hela den här dagen kommer att försvinna med tvätt. Men hörni, vi såg några surfare på väg ner till vattnet. Och då så vart det Jonas Bergström så här otroligt nyfiken på vart tar de vägen sen. Så att vi tänkte leta upp dit de går. Det var kul att se för att det är ganska stora vågor. Jag skulle vilja veta om det är liksom något surfbreak här i närheten. För att vi har ju bara surfat på andra sidan. Men ja, så vi ska försöka hitta de surfarna tänker jag. Ja. Nu ser vi faktiskt lite surfare som står och pratar här. Så vi tror att vi är på rätt väg här. Jag tror det. Det känns som att vi är på något sådär detektiv... Nej, detektiv... Vad fan heter det? Detektivjobb. Och bara leta find the swell. Och där ser jag en till surfare komma lite springande. Okej. Ja, vi är garanterat på rätt spår. För här är de ju. Jag tror att jag är över den här muren. Det tror jag också. Det är en mur här. Och hela den här muren skyddar ju vågarna. Men på andra sidan här så tror jag att det är mega vågor. Och kanske mega coola surfare som gör mega coola grejer. Okay. Vet du vad jag älskar? Nej. Byggnader som de målar på och gör så här konst. Jag tycker det skapar så jävla mycket. Fattar om den här bara var grå och tråkig. För jag älskar att vissa städer är ju mycket så att de så här målar en fasad bara. En så här med en asfet målning. Exactly. Tycker inte man ser sånt jättemycket i Sverige. Nej. Men typ i Danmark känns som att man ser det överallt. Jävlar vad fiskar det här. Oh. Oj. Kolla här. Ja, men hur som helst, mer konst i städer tycker jag. På så här väggar. På med surfarna till vattnet här. Ska vi det? Ja, kolla. Kolla nu. Här kommer de. Nu följer vi efter dem. Kom nu. De vek ju av. De åker ju ut med båt. Vad fan? Tror du var swell här borta? Ska vi hänga med och fråga om vi får åka med båten? Ja, exakt. Kan jag men undrar vart de åker om de åker här bakom i alla fall. Vi får kika. Ja. Jag är lite förvirrad. Jag är lite besviken. Jag med. Jag som tänkte att det skulle vara skitnice att titta på surf under tiden vi väntade på tvätten. Men de drog ju med båten. Så, äntligen klar med den här tvätten. Det känns som det tog hela dagen, vilket det alltid gör. Kom igen. Men nu är vi färdiga med det. Så nu kan vi åka vidare. Den här videon är i betalt samarbete med AirUp. Och AirUp är en vattenflaska som smaksätter ditt vatten med hjälp av doft. Och när man dricker ur den så transporteras det vatten och luftbubblor upp i en podd som gör att vattnet kommer smaka. Men egentligen så är det bara vanligt vatten och det är liksom doft som lurar hjärnan att man tror att vattnet smakar. Och varför jag älskar just AirUp, det är för att det blir så mycket roligare att dricka vatten. Jag dricker normalt sett väldigt mycket vatten, men med AirUp så kan jag liksom välja vilken smak mitt vatten ska smaka. Och jag är faktiskt egentligen helt tvärtom. Jag är ganska dålig på att få i mig vatten och är en väldigt stor läskdrickare. Men med AirUp så har jag faktiskt börjat dricka mycket mer vatten för att jag gillar liksom smaker på saker som jag dricker. Och det är rätt fett att, liksom, att man tänker att man dricker typ en läsk eller att någonting som smakar någonting, men egentligen så är det bara vanligt kranvatten. Så vill ni börja dricka mer vatten år 2024 och har det som ett mål kanske i år, så är AirUp en perfekt grej för dig som tycker bara att det är ganska tråkigt att dricka helt vanligt kranvatten utan smak. Och är ni sugna på att testa så får ni hela 10% rabatt med koden JULIAJONAS som är giltig till och med den 18 januari. Och rabattkoden går inte att kombinera med andra erbjudanden. Så tack så jättemycket till AirUp. Nu fortsätter videon. Åh, fy fan. Så.
Herregud. Det har tagit hela dagen. Nu är klockan 4. Vi kommer behöva skynda oss nu om vi ska hinna dit innan det blir mörkt. Ja, men jag ser så fram emot att lämna. Jag blev lite trött på den här parkeringen just nu där vi står. Och bara vill till Sandstrand. Faktiskt. Och... men jag vet inte om det är det på det stället. Nähä. Faktiskt. Ja, vad fan. Man kanske står lite i en stad där också. Jo. Men det är väl annars det stället som vi har varit på nu och surfat. Där är ju Sandstrand. Och... ja, det behöver inte vara Sandstrand. Det var väl visst, man surfade ju på sand. Det var ju det som var grejen. Ja, men stranden ligger inte där man står. Nej. Utan, ja. Okej. Jag tar tillbaka det. Kul att se någonting nytt i alla fall. Ja, precis. Jag tänkte på en sak. Om det är så att ni är intresserade av att veta alla de här ställena som vi besöker, så kan ni också följa oss på Instagram. För där lägger vi ut stories och ibland så taggar vi liksom de här ställena. Så är ni nyfikna på att veta vart vi befinner oss och sånt där, så gå in på Instagram och följ oss där. Nu drar vi härifrån. Ja, jag känner att vi måste jalla innan det blir mörkt. Ja, vi pressar sista tiden här på dagen. Verkligen. Då kör vi. Har vi hamnat? Alltså vi är mitt ute i öknen. Med världens vy av havet. Men vår... Becka har ju visat den här platsen förut. Ja, för länge sedan. Ja. Ja, vi ska och nu är vi här. Vad sjukt, alltså för fan vilka vågar alltså. Jag vill bara glömma och surfa nu kan jag säga. Helvete. Alltså, fy fan, jag ska kolla den här så kommer in nu. Det är kolla barrel sen. Sjukt alltså. Ja. Man dör ju fan om man surfar i det där. Nej men på riktigt, herregud. Alltså kolla på den här platsen. Här står vi med vänen. Och vi kommer öppna upp dörren. Och vakna upp. Till det här. Alltså gud vilket ställe. Och jag blir så glad att se alla andra vänner också. Det är vänner liksom så här lite överallt. Runt hela här. Och hela så står alla här. Alltså. Hur långt som helst bort så står vi. Det är så sjukt. För det är så svårt att tro att det här är i Europa. Alltså det känns som att vi är i Afrika, vilket vi basically är, men ändå inte. Men det är helt sin... Oj, vågarna bara dundrar in. Fy fan vad jag älskar vanlife, Julia. Alltså jag kände det nu också när jag kom hit. Det här är ju helt... Det är det bästa som finns. Ja, det är det bästa som finns. Och berg i bakgrunden, havet här, här får man stå fritt. Alltså det är det, så på den här platsen hade du säkert kunnat stå i flera månader liksom, om du hade velat det. År, så känns det. Du hade kunnat leva här resten av ditt liv. Ja, fan vad underbart, det är det man vill. Hörrni, alltså jag vet inte den här dagen. Ibland har man bara riktiga skitdagar. Och det här är en riktig skitdag. Det är verkligen ingenting att klaga på egentligen. Men ni vet, även hur bra man än har det. Alltså det är verkligen inte att vi mår dåligt eller någonting sånt egentligen, men... Hur bra man än har det så har man bara skitdagar ibland. Det känns som att allting har tagit så extremt lång tid med tvätten och sånt där. Vår energi har varit liksom i botten, både min och Jonas. Samtidigt som vi jobbar med att skapa content. Och då blir det bara ännu mer så här stress. Man bara stressar upp sig för saker som är så himla onödiga. Så nu tänkte jag göra det jag tycker är det allra roligast. Och det är att visa er stickning. Jo, men hörrni, jag håller på och göra en mössa till min kära far som han skulle fått i present i november. Men eftersom vi är här på öarna så har inte jag, alltså jag visste inte hur jag skulle skicka den och ja, sådana saker. Plus att den är inte färdig så att det finns inget att skicka. Så nu så ska jag försöka hinna göra klart den här på någon vecka och sen så tänker jag försöka skicka med den här mössan och sockorna till... ja men Klara till exempel som vi reser med och hennes kompis kommer ner och hälsar på från Sverige. Så hon kanske kan ta med den och sen bara skicka den på posten. Ja, jag vet inte. Det är min tanke i alla fall. Hur som helst, jag har gjort 2 stickprover på den här mössan som jag ska göra. Och igår blev jag helt confused. Jag tvivlade verkligen jättemycket på mig själv om jag ens förstod vad ett stickprov var. Jag vet ju vad det är.
Det är, för er som inte vet, det är ett prov som man gör. Alltså man stickar en liten ruta, eller det kan se ut lite vad hur som helst. Men den här ska i alla fall mätas 10 × 10 cm. Och gör den det, och det är liksom, stämmer överens med de maskerna som står på garnet eller i mönstret, så vet man att man kan använda de specifika nålarna och att mönstret kommer stämma överens. Ja, och bli så som det ska. Så nu har jag då som sagt stickat 2 såna här fyrkanter och har kommit fram till att det här är stickat med 3,5 millimeter stickor och det här är stickat med en 3 millimeter stickor. Och jag kommer fram till att det är den här som kommer att bli bäst för den här mössan. Och för övrigt så känns det här garnet väldigt trevligt att sticka med. Jag visade ju er det garnet, det var det svarta garnet som jag köpte i förra videon i Santa Cruz. Och jag tycker att det känns nice. Det blev nice när jag blockade det och ja, jag hoppas att det håller upp bra liksom sen när det väl används. Jag blev lite orolig om ni ser här. På sidan här ser ni kanske att det har redan börjat liksom ludda sig lite. Jag vet inte, ja. Men det kan man också ta bort med en sån här, ja, antingen typ en rakhyvel eller en sån här maskin som tar bort såna här noppror. Nu ser jag att det är ganska mycket sånt. Eller jag vet inte om ni ser. Fan, garn är en riktig djungel. Det kan jag berätta för er. Men oj vad det är roligt. Hur som, nu har jag ändå det här garnet och jag tänker att jag sätter mig och bara sätter igång med den här mössan. För den behöver bli klar inom de nästa 2 veckorna tror jag. Så det är bara att köra igång. Hörrni, apropå skitdag, ska jag berätta om en till skitgrej som hände nyss. Eller jag ska visa er. Det här kan vara bland det värsta som finns inom det här området. Och det är... Alltså det här har hänt så jäkla många gånger. Se det här. Här har jag då maskat på 104 maskor, vilket det ska vara i det här mönstret. Och titta vad lite det är kvar. Det här är då slutet på... Alltså, ja, där jag började liksom. Med slutet på garnet. Och den här måste jag ha möjlighet att sy in sen i slutet när mössan är klar. Så den ska ju egentligen vara typ så här lång. Men den är så här lång. Så nu innebär det då att jag ska ta bort alla de här 104 maskorna. Och så får jag göra om. När sådana här saker händer, då lägger jag undan det. Ser vi något annat. Så nu tänkte jag börja att köra lite calisthenics. Vilket är träning. Och det mår man ju alltid bra av. Och det här är någonting som jag och Jonas skulle börja, eller började med vår allra första resa när vi skulle ut i Europa. För att vi visste att vi inte skulle ha tillgång till gym. Så då, det är en träningsform där man tränar med, alltså kroppsvikt. Och ja... Man kan använda sig, alltså det finns mycket utegym och sådana saker som man kan använda sig av också. Vilket är väldigt passande. Speciellt nu när jag har dragit från mitt gym i Las Americas. Då behöver man passa på att göra någonting annat. Och det hade varit gött om man blev stark och typ kunde göra handstands och coola saker. Så nu byter jag om istället så tränar jag. Thank you.
köra lite kvällstretch. Och grejen är att vi hade så här en tanke om så här, nu är vi ute mitt ute ingenstans. Och bara mysigt att stå här och stretcha och träna lite. Men här var ju då den mest populära utsiktsplatsen. Så att det var ju, jag vet inte om ni såg det i kameran, men alltså det var säkert 7-8 personer stod liksom på oss under tiden vi stretchade och skulle njuta av solnedgången. För alla var här och skulle fota och filma solnedgången. Men ja, vi hade tänkt att packa ihop igen. Vi hade tänkt åka till affären, handla, snacks, komma hit igen. Kanske ställa oss på något ställe där inte står 400 turister och ska fota tillsammans med oss. För vi fotar ju också. Men för att det fanns en plats lite längre bort här där det verkar vara lite mer off-grid. Vi råkar hamna precis på utsiktsplatsen. Så att ja, vi packar ihop och sen så drar vi till affären. Kom in på rätt hylla direkt skulle jag säga. Oj, kolla här bakom då. Ännu mer. För er som inte kanske känner, det är nog ingen som vet det här i och för sig av de som känner oss heller. Men vårat favoritgodis. Oj. Maltesers. Och jag ska alltså, vara Maltesers. Är det? Ja. Jag med tror jag. Man tappar alltid bort det i alla fall. Men vet du vad? Nej. En sak med Julia när man är på mataffärer, vad jag önskar att Julia hade, det är en sån här flagga som sticker upp så man ser vart hon är någonstans. Är det typ i så här klädsaffärer? Det är någon... faktiskt en smart idé. Exakt, sätta flagga på Julia borde vi göra, så någon syns i matvarubutikerna. Satt oss på plats efter den här hektiska bäddningen. Äntligen är det färdigt. Jag var inställd på att vi inte ens skulle bädda om sängen. Nej. Men det gjorde vi, vilket var väldigt bra. Så skönt. Ny bäddarsäng, ny chipspåse och ny Maltesers-påse. Exakt. Så nu ska vi bara kolla på serier och ja, ta det lugnt. Vi ska börja titta på Breaking Bad. Ja. Och grejen att vi har lite serietorka, så om ni har några bra serier så skriv jättegärna dem i kommentarerna, för vi behöver ha lite liksom, influens, lite idéer vad vi ska titta på. Helst på Netflix, för det är typ det vi har. Exakt. Men ja, tack så jättemycket för att ni har hängt med oss idag. Och glöm inte att lämna en liten like, skriv någonting nice i kommentarerna och glöm för tusan inte att trycka på prenumerera-knappen. Men innan vi håller på att somna här så avrundar vi här nu då. Ja, vi ses igen på söndag. Det gör vi. Ha det fint. Hej då. Hej då.